Ja, hjärtligt välkomna allesammans hit till julkalendern 2011 och sosse.tv. Vi som säger det, och det är samma gamla gubbar som satt där förra året, och Nisse. Så har jag Roffe på min höger sida. Ja, och det är vi som ska lotsa er igenom 24 luckor. Och som vi tycker är nog ganska spännande luckor som vi kommer att dela ut lite julklappar i. Den första julklappen, Nisse, vad är det? Eller vem ska ha den? ABF Göteborg. ABF Göteborg. Är det för att sosse.tv är den mest framstående webbmediagruppen i Göteborg? Ja, vi vill stödja ABF Göteborg för att komma igång med sitt filmande för webben. Vad är det då för julklapp de får nu, Nisse? Den är stor. Den är stor? Lite, kanske lite platt, men jag tror att när man öppnar den så blir den större. Den sväller? Den sväller. Okay. Det är en kamera. En kamera. Ja, så grattis ABF. Ni får alltså en filmkamera så att ni kan utbilda fina webbmedia och alla andra som behöver ha en kamera att filma med. Det önskar vi er god jul från sosse.tv. God jul. God jul.